nu då nere i nedre gamla stan här i Quebec. Och det är ganska mycket folk ute som ni ser. Eller jäkligt mycket rättare sagt. Och här i alla fall finns det ju massor restauranger och små butiker och så vidare. Och här kan man gå upp för trapporna. Och här kommer då själva den huvudgatan i gamla stan. Som går ner här och det är massor restauranger och butiker och sånt. Så här tar vi en säng nu innan batteriet tar slut, för att det håller på att gå snart.